Hörni, välkomna tillbaka till ännu en ny jävla vlogg. Här står vi mitt i köket, det är kaos. Och jag har precis pratat i FaceTime, därför står min telefon där. Pastan kokar. Nej, men va? Att ni kollar på skillnaden. Jag ska äta tonfiskpasta, du äter oxfilé. Vadå, jag gör ju oxfilé till dig också. Jaha, är det till mig? Ja, givetvis. Jag ska ju inte ha två såna här. Jag vill att du filmar sen när jag äter, så jag faktiskt får det här. Ja, jag gör i alla fall en till dig och en till mig. Så. Men på tal om maten, nu tänker jag visa någonting som ni bara måste testa. Jag har blivit... Visst var det? Det var, ja. Okej, jag är tillbaka med de här potatisbullarna. Och kommer ni ihåg förra året när jag körde dem i våffeljärnet? Nu ska vi fritera dem. Alltså det här är så gott. Så vet ni vad? Ni tar de här potatisbullarna och skär upp dem i liksom typ pommes. Jag ska visa er. Sådär. Och nu rakt ner i fritering. Okej, så på de här potatisarna lägger vi salt givetvis, peppar, hackad persilja, riven parmesan och en sak till, vitlökskrydda. Nu kör vi. Salt, peppar, vitlökspulver, osten, ost. Och sen på med färsk persilja. Alltså det här är bomb. Alltså nu har jag gjort det här 3 dagar i rad. Alltså det här är så fucking gott. Så ser det ut nu. Och nu är det bara att blanda ihop det. Ja, det här är så jävla gott. Alltså det här är som att gå på restaurang. För det här är så gott. Jag svär. Jag lovar er. Jag hade aldrig gjort något som inte är gott, det vet ni. Lite med de här. Så... Alltså wow. Så, det här blir toppen. Okej, kolla mitt saftiga kött. Och sen de här. Och till det här så har jag en sån här perfekt gräddig brunsås på bara så här vispgrädde, kallbuljong, soja. Ja, det är bara det. Alltså jättelätt. Alltså det här är så gott. Så nu har jag alltså ätit middag. Och nu tänkte jag bara ta en dusch. Alltså jag måste verkligen duscha mitt hår. Alltså som sagt, jag är ju på inspelning just nu. Alltså varje dag den här veckan. Och jag kan säga det att, nu har jag sagt det, men jag går upp liksom 05 liksom varje dag. Och jag bara tänkte att så här, orkar inte tvätta mitt hår. För jag kommer liksom hem också så här 19:30. Alltså jag är helt mentalt och fysiskt slut. Så att jag har inte orkat tvätta mitt hår. Så nu har inte jag tvättat håret på några dagar. Så det är verkligen helt sprayigt liksom av att jag har kört mina strama bullar. Så jag tänkte hoppa in i duschen och köra... duscha mitt hår, finally så duschar vi håret. Riktigt så här snuskig. Och sen tänker jag att vi tar oss en glass och sen kör vi lite myskväll. Men ni måste laga de här potatisbullarna, alltså de är så goda. Så nu har jag duschat, så jävla skön. Alltså på tal om den här inspelningen jag är på. Men gud vad inget det var här, vänta lite. Ser ni mig nu? Jag tror det, va? På tal om den inspelningen jag är på nu. Jag kan säga så här, jag är så stolt över mig själv. Egentligen inte över min prestation i det här programmet som jag ska vara med på. Utan bara att jag klarade. Alltså så här, jag var med. Förstår ni vad jag menar? Alltså för mig är det här typ, jag utsätter mig själv för min värsta mardröm. Att vara med i ett tävlingsprogram. Alltså det ger mig gåshud bara av tanken. Men gud vad immigt det var. Jag duschade visst lite för bara. Så nu ska jag också föna mitt hår. Alltså finns det något värre än att tvätta håret? Jag tycker att det är så tråkigt. Alltså det tar sån tid. Och jag har så jävla tjockt hår. Så för mig tar det sån jävla tid att tvätta håret. Men ibland får man göra det. Men jag ska vara ärlig, jag tvättar inte håret mer än en gång i veckan. Typ. Max 2 gånger i veckan. Inte oftare än det. Jag fattar inte att man gör det varje dag. I Thailand gör jag det varje dag. För då badar man sig i saltvatten. Men då skiter man ju i att styla det typ. Utan då är det ju verkligen bara så här, tvätta och sen bada igen i poolen typ. Men när man väl är hemma så här, då gör jag det bara när jag känner att nu måste jag.
börjar på exakt samma ställe där vi faktiskt slutade igår. Klockan är 08, men jag vill sluta. Klockan är 08:45 och vi ska verkligen gå till förskolan. Om en kvart ska jag dels ha klätt på Ivy alla kläder och that's a struggle. Jag ska ha gått en promenad och lämnat Ivy på förskolan. Jag ska befinna mig på Sofiahemmet eller Solna Karolinska och ta blodprov och hitta vart jag ska vara när man tar blodprov, för jag har inte varit där. Allt det här ska jag hinna på en kvart. Tror ni att jag hinner? Inte jag heller. Astrid är i förskolan, Ivy. Men vet du, vi ska gå hem till Astrid idag. För att idag ska vi, tyvärr får jag väl säga, ha en visning här. Vi har ju lagt allt det här på hyllan. Men nu har vi sagt igen till vår mäklare att okej, är det någon som vill se och är beredd att betala det vi vill ha, så kan vi vara öppna för privatvisningar. Så att vi måste verkligen städa det här hemmet idag, för det är kaos. Så ja, vad vi säger tyvärr är också för att vi har fortfarande inte hittat något vi vill ha. Jag gillar att städa, men jag vet att det är så mycket att ta tag i. Plus att så här, vi har letat en lägenhet till oss i över ett år och hittar ingenting som vi gillar. Och det är också en grej så här, att säljer man innan, vi har 2 barn, vart ska vi ta vägen? Alltså, Spanien. Ja, John säger ju att vi kan alltid dra till Spanien, och det är väl sant liksom. Eller kan man alltid hyra någonting under en period. På ett sätt kanske det är bra att sälja först. För att det är skönt ekonomiskt att veta att så här, det här har vi och det här liksom så. Men också att så här, då får man lite tummen ur över och faktiskt bara så här, nu letar vi på riktigt typ. Så. Vet du vad, nu börjar jag ta på mig, just det, borsta tänderna måste jag göra. Jag ska ta blodprov idag för att jag som sagt har ju Levaxin som ni vet. Vad är tanken? Vi båda står här. Men det är du som har det. Jag tar ju Levaxin som ni vet, och då måste jag ta blodprov för att se att mina Levaxinvärden är bra. Och då får inte jag ta Levaxin på morgonen, för då förstörs det ju. Så att jag måste alltid komma ihåg det. Så många gånger jag har suttit där på blodprovet och bara, ja nu ska jag ta, de bara, har du tagit Levaxin? Jag bara, just det, då får jag komma tillbaka en annan dag. Det är suger. Men nu har jag inte tagit, jag är redo, jag ska bara borsta tänderna och sen går vi och lämnar Ivy på förskolan. Åh. Bara krama och pussa. Oj. Får jag kolla? Får jag? Ivy? Ivy där ja. Jag vill kolla. Ja, men ska vi pussas igen då? Ska vi göra så? Ska vi visa hur du gör när du håller mamma om kinderna? Varje morgon gör Ivy så här. Vänta. Vänta inte så. Vänta, hej Jane. Visa hur du gör. Ja, men här på mamma. Alltså det är de bästa pussarna i hela världen. Herregud. Du, kom och ge mig en puss då. Kom och ge mig en puss. Jalen, kom och ge mig en puss. Kom och ge mig en puss. Det är omöjligt att få en dålig dag när man får starta det så här med er. Eller hur? Det här är det bästa jag vet. Oj, nu ska Jalen ta kameran. Oj, Jalen. Ja. Jaha, vänta. Vill du ha den här förresten? Ja, vänta då. Som jag sa. Det är väldigt mycket som ska hinnas med på den här lilla kvarten. Och man kommer aldrig härifrån. Okej, hej då älskling. Puss. Puss, puss. Så, är du redo? Ska vi sätta på den här också på dig då? Så, då går vi. Kom. Följ med mig. Mamma. Idag följer mamma med. Eller hur? Mamma följ med. Pappa följ med mig. Pappa brukar ju gå med dig och lämna. Eller hur? Idag skulle pappa gå med Jalen. För Jalen skulle ju få en spruta. Kommer du ihåg att jag sa det? Så Jalen ska till BVC. Så då tänker jag att jag lämnar dig. För vet du, nu ska mamma också ta en spruta. Nej, inte du. Inte du. Vet du att du ska få ta en spruta en annan dag? Ja. Inför våran resa som vi ska göra. Ja. Ja. Min pizza. Ja, du ska få din spruta, ja. Det stämmer. Mamma får sin spruta och Ivy får sin spruta. Ja. Jag har ont där och där. Har du ont där? Varför det, hjärta? Vad sa du? Jag har ont där. Ja, varför har du ont där? För jag fick en pizza. Där, det gick
Ja, där är det snö, ja. För Ivy har ju tjatat om att vi ska ta pulkan. Och nu, där är ju snö. Ja, men vet du vad? Vi behöver ju lite mer snö än det här för att kunna åka pulka. För kolla, här är det ingen snö. Och då är det ju svårt att åka, eller hur? Så, kom nu. Nu går vi. Nu ska jag i alla fall gå den här lilla promenaden. Och den är lite helig. Då är man väldigt närvarande, man sjunger sånger. Och den tar ju bara 5 minuter. Så vi hörs när jag har lämnat av Ivy. Så nu har jag lämnat Ivy. Bea mötte upp oss och ska skjutsa mig nu till blodprovet. Som sagt, jag vet inte, för nu har vi bytt ställe vart jag sätter blodprov. Så jag vet inte riktigt vart vi ska. Men jag vet att vi ska till Sofiahemmet. Eller Karolinska, men nu valde vi Sofiahemmet. Så vi testar där. Herregud, det här jävla blodprovet. Det är alltid en sån här ångest att göra det här innan. För jag bara, jag har inte tid att åka runt med det här. Men det är ju egentligen något man borde verkligen göra. Ja, 100%. Och så är jag så hungrig. Ska vi hämta upp mackan på Sweets efter? Oh my god, ja. Inte jag heller. Jag har varit vaken så länge med barnen. Alltså just nu, vi har lite hemskt med Jalen. För att han skulle ha börjat förskolan. För er som undrar. Han skulle börja förskolan, började en förskola som vi började skola in i 1-2 dagar. Och jag kände bara, nej, jag vill inte ha mitt barn här. Jag var inte nöjd alls. Nej. Jag var inte nöjd med pedagogerna, jag var inte nöjd med liksom, stället. Det kändes bara som hela fantasin för alla barn dog där inne. De spelade aldrig musik, det var alltid tyst. Barnen fick inte ens leka bakom gardinen. Alltså det var bara så här döden som knackade på. Så kände jag när jag gick in där. Jag bara, det här kändes inte alls kul. I alla fall inte för mina barn. Så vi har bestämt oss för en annan förskola. Och där, eller bestämt oss. Vi har kommit in på en annan förskola som var faktiskt mitt andrahandsalternativ. För vi vill ju helst ha Ivys förskola. Men den är full just nu. Så att den kommer vi komma in på i augusti. Men fram tills dess nu så kommer vi ha en annan förskola som var mitt andrahandsalternativ faktiskt. Och den har jag en jättebra känsla med. Så han börjar där efter Thailand, det vill säga i början av mars. Så det ska bli toppen. Men nu börjar vi dagen med blodprov och sen åker vi till Sweets och äter den godaste mackan i hela stan. Jag kan säga så här, jag blir beroende av den här mackan. Men jag vet inte vad de gör. Nej, men vad är det här? Jag fick ju också skinka senast. Den var typ alltså det var... Nej, men kalkon är det väl? Nej, men jag fick väl skinka senast. Nej. Båda kalkon. För det var alltså helt sjukt. Den är helt jävla galen. Nej, den är helt galen. Alltså det är liksom ingen billig skinka här inte. Det där är någon jävla galen. Alltså gourmetskinka. Nej, alltså jag kan säga, och det brödet är så vitt och nästan lite sockrigt, tror jag. Ja, men också så här, antingen vill man ha en frasig fralla, alltså en med krisp. Ja. Men den här är liksom en extremt god mjuk fralla på något sätt. Ja, som ändå har ett krisp. Ja, men som inte är torr. Alltså, jag vet inte vad. Oh my god, förlåt att jag avbryter. Men när jag åker förbi här, Vallalavägen. Alltså, oh my god, jag får en klump i magen. Här bodde mitt ex. Här är liksom mina värsta minnen i mitt liv typ. Och när vi gjorde slut, eller när inte vi hade inte ens gjort slut. Du vet när vi var on och off hela tiden. Och då vet man bara så här, blev FBI. Hade ni paus då? Vi hade aldrig paus. Det var bara så här, han var bara en fitta andra liksom. Då, undrar jag? Nej, självklart inte jag, men han var ju självklart det. Ja. Och du vet, man blev ju FBI. Förstår du? Man blev ju verkligen FBI. Så att jag och en tjejkompis åkte hit, satte oss i min bil och spionerade. Och där var ju han med en tjej, kom ut på balkongen, de rökte ihop och jag bara, den lilla och du vet, jag ringde honom typ. Och jag bara typ, och man ser att han klickar mig liksom. Förstår ni? Förstår du? Och det är också, vad är oddsen att det ska vara så? Men en annan grej som också har hänt där, jag har så mycket dåliga minnen. Det är när jag är ute. När jag är ute, vi var på Spybar typ. Och ni vet när man hoppas typ någonstans bara så här, hoppas han skriver så att vi ändå ses. För jag såg honom inte ute ikväll. Man går liksom Spybar fast man egentligen inte orkar. Ja, man vill egentligen inte, man gör det bara liksom. Ja. Alltså lyssna nu, ibland bara händer ödet. Ibland är det som att bara så här, ödet vill liksom fucka med dig eller hjälpa dig, I don't know. Så jag ska hoppa av en Uber. Nej, det är inte ens Uber, det är Sonja som kör som ska ut mot Solna. Så jag hoppar av här för jag ska ner mot mig liksom. När jag hoppar av min bil, då stannar en taxi och han går av. Vad är oddsen? Nej. På samma fucking minut och samma sekund att vi går av samtidigt. Nej. Och då blev jag också den här psykflygvännen som bara så här, vad gör du utanför mitt hem klockan 4 på morgonen? Aj, nej. Vad gör du här? Ska du kolla vad jag gör eller vad är det frågan? Och man bara, nej. Så kan dig. Nej, som tur var. Alltså jag tror jag aldrig har gömt mig så snabbt. Men förstår du vad jag menar? Att du vet så här, man bara, men Klara snälla, nu får du ge dig. Alltså varför står du utanför mitt hem? Nej, för fan. Lord. Ja, det var ju jättekul. Det var jättekul. Sånt har jag varit med om. Toppen. Det var ju kul att jag träffade en bra kille sen så småningom. Jag tänkte precis säga det. Det var väl en jävla tur att det inte blev något med den här. Precis, jättebra. Men de här destruktiva relationerna, de är ju roliga där ett tag.
För det är ju väldigt, det är väldigt intensivt och så är det toppar och dalar. Det är när det är bra så är det så jävla bra, tror man ju. För att det är så jävla dåligt annars. Det är därför man tycker att det är bra. Ja, skitsamma. Nu är det blodprov. By the way, har du mitt lägg med dig? Mitt körkort. Har du inte? Nej. Jag har inte heller det. För jag tog för givet att du har det. Vart är det då? Det har jag i min väska. Får vi åka hem och hämta den? Skämtar du med mig? Nej, jag har inget. För jag har ju inget lägg. Det är du som har mitt lägg. Jo, men... Great. Det här är som en sån här skräckfilmsjukhus. Förstår ni vad jag menar då? Vart ska jag nu? IVF-laboratoriet. -1. Kölapp. Nej, nu vet jag inte vad jag måste fråga om. Är det blodprov här inne? Det stämmer. Så du tar en nummerlapp där. Toppen. Men det är drop-in. Ja, precis. Så, då var det klart. Det gick ju jättesmidigt. Nu har jag tagit det. Alltså jag känner mig alltid så duktig när jag har tagit blodprov. För det här känns så här. Nu har jag gjort som läkaren sa. Toppen. Nu åker vi till Sweets by Camilla och köper världens godaste macka. Camilla. Ja, Vi är på väg till ditt bageri igen. ja, jag hörde att du var där igår. Ja, Var du det? De golar ju ner dig. de golar ner mig. Ja, men det var... Jag trodde att hon inte skulle veta det. Jag trodde inte att Camilla skulle veta. Camilla, Ja, sist när jag var där igår, då hade de bara 4 stycken mackor. Hur många har de nu på lager? det kan jag ringa och fråga. Och det kan vara så att, för igår fick du inte din special, va? Nej, Nej. Det här behöver jag liksom bli informerad om klockan 8 på morgonen. Om jag ska kunna... det är fantastiskt, fantastiskt. Camilla, hon är besatt alltså på en ny nivå. Nej, alltså besatt. Jag är så glad. Faktiskt, jag gör det. Det här är farligt. Du, det blir jättebra. Vi hörs snart. Yes, lycka till. Puss, hej. Nej, alltså jag är besatt på ett helt annat sätt. Alltså igår som sagt var jag ju där. Jag har inte berättat det för dig, va? Att jag var där. Nej, men vi har ju mani på något sätt. Alltså jag Alltså, äter det här det är något varje vi dag. håller på med. En annan grej som jag ätit varje dag i typ 8 dagar i sträck nu. Förutom igår. Och förutom när vi åt räkor. Ja, jag tänkte säga räkorna. Ja, räkor har jag ju nu Ska vi fast typ på. ha räkfredag? Det har vi, Bea. Men vet du vad jag har en mani på? Det vet ju du också. Kebab med bröd. Ja. Du vet, nu har liksom den här asiatiska vårrullar, det har dött ut. Oh my god, de hade jag glömt. Och min sallad där. Kebabrulle, Bea. Nej, inte kebabrulle. Kebab med bröd på Don Corleone. Alltså kebab i pita. Alltså, kolla på den här. Ser ni en perfekt kebab med bröd här? Brödet är krispigt, det är varmt, de bakar det på plats när du ska göra den. Kycklingen i den här kycklingkebaben då är alltså så bränd och så god och så knaprig. Det är dränkt i sås. Ingen röd sås, bara vitlökssås. Nej, men alltså det här är den godaste kebaben. Oh my god, det är kebab med bröd ikväll. Det kan jag säga till er. Men nu blir det macka. Thomas är friheter, ställer sig mitt på gatan. Ja. Packar med varningspinkers. Nu jävlar, Bea. Nu går jag. Nu har hon blivit offentlig, vet ni, och vidrig har hon blivit nu. Ja, nej, men här tar man sig friheter, Bea. Ja. Oj. Nu springer vi in här då. Hoppas det finns några mackor kvar. Alltså jag blev orolig när Camilla sa att det kanske inte finns så många. Nej. Okej, då går vi in. Åh nej, det sitter folk här inne. De kommer jobba äta här inne. våra Hur mackor. kul har det varit att se jobba? Ja. Hej! I'm back! Hej again! Alltså nu tömde vi hela liksom skafferiet. Stackarn, hon hade Hon hade så bara många 2 brallor. kvar nu. Men alltså de är så goda, Bea. Nej men alltså det är helt otroligt. Ja. Okej, kalkonen är också helt jävla sjuk alltså. Nej, den är helt galen. Nej, den är så god alltså. Sinnes. Den är sinnessjuk, Bea. Men Vad är frågan om? dels kalkonen, otrolig. Men brödet. Alltså det här brödet, jag tror inte ni förstår. Kalkonen, Och herregud, man vattnas i munnen. innehållet, alltså Du vet, så när man äter en choklad och det blir helt saliv. nej, alltså den är helt Du vet, sjuk i huvudet. så blir det. Alltså för er ser det ut som en vanlig fralla, jag lovar, det är inte det. Nej. Men också mycket Jag måste ta en bild på den här. grönsaker, gott smör. Hej fucking då. Alltså nu ska Bea och jag börja fixa här hemma. Ni kanske undrar varför jag blev snygg helt plötsligt. Det var för att jag spelade in ett Sweets-samarbete. Men alltså de här produkterna
De är fan sjuka. Jag gjorde den här sminktiden på 5 fucking minuter och fick det här resultatet. Det ser ut som att jag har ett Paris-filter på mig. Det är faktiskt helt sinnessjukt. Men glöm det. Nu håller B och jag på att förbereda lägenheten inför visning. Och jag har typ ångest inför visningen. För att samtidigt som man så här, vi vill ju sälja för att vi vill köpa nytt, så vill vi inte sälja för vi trivs så jävla bra här. Det här är liksom min trygga punkt. Jag älskar den här lägenheten. Och speciellt nu när John och Johan också flyttat in. För att vi kan inte hitta bättre grannar. Alltså barnen springer rakt över till varandra. Alltså jag kan inte tänka mig något bättre ställe att bo på. Vi hade bara behövt ett rum till. Ett rum till är egentligen det vi behöver. Så att vi måste ju flytta liksom. Och jag hade ju lagt ner det här med att flytta. Och så bara mäklaren hörde av så bara, vi har några som verkligen vill se lägenheten. Jag bara, nej. Ja, vi får se lite hur det går. Men nu har i alla fall vi tömt jättemycket här, så nu ser det jätteklint ut. Det ser ut som att vi har det så här, men ni som vet, ni vet. Vi har köpt en jättefin bukett här som vi kan ha på visningen. Otroligt, otroligt, otroligt. Kan du släcka de ljusen där? Nu ska vi släcka ljus här också. Inte där, finns det doftljus här? Nej, för du vill ha en fin doft här inne. Ja, det luktar mat i 3 dagar nästan. Luktar det mat här inne? Nej, men det är gjort det fritös. Fritös, ja, mina potatisbullar. Så det gör vi nu, vi börjar städa. Hallå, by the way, jag har ju för fan inte sagt det viktigaste av det viktigaste i den här vloggen. I den här vloggen har vi just nu i betalt samarbete med Edblad. Alltså jag vet inte hur ofta ni skriver till mig och jag säger det här varje gång, men det är verkligen så. Den här koden frågar ni om varje månad. När kommer nästa kod för Edblad? Och här kommer den. Det här är en kod som kommer nu och den kommer inte stanna för gott. Nej. Hur länge stannar den här koden, Bea? Den är giltig till den 1 februari. Ja, men ni hör ju. 1 februari. Det här håller inte länge. Nej. Det är alltså en vecka. Vi har en vecka på oss att handla på oss lite fina smycken. Och Edblad får ju in väldigt mycket fint hela tiden. Sen har de ju också väldigt mycket klassiskt inne som finns hela tiden. Som till exempel mina örhängen som jag alltid har på mig. Ni vet de här ringarna. Älskar dem, haft dem i flera år. Jag tycker att de är så fina. Men jag tänkte faktiskt också passa på att visa lite nyheter från Edblad. Och det är bland annat de här örhängena. Ser ni de här? De tycker jag är så snygga. Och de matchar jag tillsammans med ett halsband som ser ut så här. Som att det var nog. Kolla på det här. Alltså förlåt, nu kan man liksom matcha allt tillsammans. Och jag älskar när det finns liksom örhängen, halsband, armband ihop. Det tycker jag är så fint för det blir så enhetligt på något sätt. Självklart även nya ringar. Nu håller jag faktiskt de här ringarna ihop. Det var nog inte tänkt så, men jag tycker det är väldigt fint. Men jag ska visa dem. Dels då, som ni ser, den här ringen som har som en knut på sig. Och sen den här ringen som är liksom lite dubbel som ni ser. Jag tycker att de här ringarna passar väldigt fint ihop. Så jag bär dem faktiskt alltid tillsammans. Så fint. Bea, har du på dig dina Edbladsmycken? Alltså jag har alltid på mig mina faktiskt. Ja, kom. Nu idag råkar jag ha kört silver. Du kör ju lite blandat. Ibland silver, ibland guld. Ja. De här kör ju du. Vänta, jag ska då. visa nära. Gud, de här är du så fin i. Tycker du? Jag älskar dem. För de är väldigt enkla men ändå liksom lite speciella tycker jag. Skitfina. Och jag älskar att jag kan ha... Där är bara en. Ja, där är bara en. Men alltså jag använder ju antingen mina guld eller de här stål varje dag. Faktiskt. Same. För att jag älskar att jag kan också träna i dem. Ja, om jag glömmer ta med dem. Och jag kan duscha i dem. Jag vet, man kan duscha med dem och att de ändå håller sig fina. Sen är det ju så här med smycken. Man ska ju egentligen inte duscha med smycken. Nej. Men Edbladsmycken kan man ju faktiskt duscha med. Men med rekommendation egentligen att man inte ska göra det. För de kommer ju slita snabbare liksom. Men jag älskar de här nya smyckena. Sen ett annat halsband som jag tycker är så fint. Det är det här. Jag brukar köra på deras kedja som är 42 eller 46. Nu kommer jag faktiskt inte ihåg. Men som är typ samma storlek som det här. Och sen tycker jag det är så fint just att du kan få ett halsband att bli väldigt personligt med hjälp av deras månadsstenar. Så där kan du till exempel om du ska ge bort en present. Eller till exempel baby shower present. Det är perfekt. Om du till exempel ska gå på någons baby shower. Och vi säger att den här kvinnan då ska föda barn i till exempel mars. Då köper du liksom en kedja och sen månadsstenen mars. Och sen kan ni till exempel bygga på det här halsbandet med en bokstav om ni vet vad bebisen ska heta kanske. Eller 2 månadsstenar som är till exempel då bebisen och mamman. Nu har jag till exempel Ivy, Jalen och mig själv.
jätteoromantiskt kanske. Men liksom, det är det som är så kul med e-bladsmycken, att du kan köpa väldigt klassiska smycken, eleganta smycken, men också väldigt mycket personliga smycken. Så ni kan verkligen bygga någonting fint, och det är perfekt tycker jag vid presenter om någon fyller år eller så här baby shower eller vad det än är. De har så fina belocker att bygga på deras halsband. Jag tycker att det är så fint. Men glöm som sagt inte nu Klara 20 om ni vill ha 20% rabatt. Så då får ni 20% rabatt just nu, men bara till den 1 februari, och all information hittar ni i beskrivningen precis som vanligt. Men glöm som sagt inte det här nu, för att man vill inte missa det här, för att den här koden frågar ni om så ofta. And here it is. Nu ska jag städa. Fast by the way, vänta lite. Jag glömde ju visa typ mitt absoluta favoritarmband. Alltså det här armbandet tycker jag är så fint. Det är sån här hårt armband som är väldigt enkelt, men ändå liksom har det där lilla extra. Och jag tycker såna här hårda armband är väldigt fint. Man kanske inte har dem på sig dygnet runt just för att de är hårda. Men ska ni till exempel ut eller på middag eller vad ni än ska göra, så tycker jag att det är så fint. Man kan sätta dem på tröjan liksom utanpå, eller bara ha dem så här under. Jag tycker i alla fall att det här är ett så fint armband. Och som sagt, så enkelt och snyggt, men ändå har det där lilla extra liksom. Så nice. Nu ska jag städa. Okej Bea, nu tar vi tag i det här rummet. Jag har en sopsäck. Ja, vi ska inte slänga, men vi måste plocka bort lite saker. John och Johan som sagt, världens bästa grannar. Vi ska liksom hem dit när vi har visning idag. Så de är så snälla. Ja, men alltså de är så snälla. Så att vi har liksom, jag ska ta med mig spagetti och köttfärssås som vi har kvar som rester i kylen, så att barnen kan få mat där. För vi kan ju inte vara hemma nu när vi ska ha mat, för att visningen är 17:30. Ja. Jag vill inte sälja. Men jag känner att... Nej, jag vill inte Bea. Vet du vad, jag känner att vi behöver mer förvaring. Förvaring har vi verkligen i den här lägenheten dock. Vi har ju verkligen bra förvaring i det här hemmet, men vi har för mycket saker. Jag skulle säga snarare att det är så. Ja. Och det är typ det värsta, att hela tiden så här, ja men då köper vi lite större, och man bara, fast det är just det här man måste komma ifrån. Man måste ju börja rensa liksom. Ja. Jag blir galen. Alltså jag blir galen, jag vet inte. Jag är bara en hoarder, heter det så? Hoarder, en sån som sparar på saker. Det är på ett sätt alltså. Alltså det är på ett sätt. Men på tal om att köpa nya saker och sånt också. Snälla, ska jag visa de gulligaste skorna jag har köpt till Ivy? Alltså du dog ju. Hämta dem. Ja, snälla hämta dem. Men det roligaste var att den bilden du la på Instagram, man såg ju inte hur små de var. Nej, man såg inte. Alltså jag köpte alltså ett par moon boots till Ivy. När jag öppnade den här lådan, då var jag så här, alltså är det här storlek 2 eller? Alltså du vet, moon bootsen är ju så kraftiga. De är liksom... Nej men de är ju typ alltså 5 cm långa. Alltså jag tror inte att ni förstår. Jag vet inte om man ser hur små de är. Men alltså de är så söta. Jag undrar om man kan gå i det. Men jag undrar, ser man hur små de är? Nej. Nej, man ser typ du inte det. Du får typ ta i... Alltså för att man ska fatta, här är min hand. Alltså min hand täcker skon. Men alltså hur söta, de här var dock pissdyra vill jag bara säga. Pissdyra var de. Men jag tänkte bara, det här kan ju vara lite nice. Men alltså, jag undrar som sagt om Ivy kan gå i de här. Nej men det undrar jag med. Det undrar faktiskt jag. Men det var storlek 22 till 26 och Ivy har storlek 24. Så det borde ju funka i alla fall. Men alltså snälla, hur gosiga. Nej men alltså så fina. Men vi ska fortsätta att städa. Ska du hjälpa till att städa? Hjälper du till? Kom. Hörru du. Kom. Kom där Jalen. Hej. Oj vad det här ser trevligt ut nu. När man får bort barnsängarna och liksom det är tomt här. Gud vad trevligt. Here you go. Ja, minns Here you have a baby. Vänta, minns du John? Att det var så här hemmet såg ut innan barnen kom. Alltså kolla, ett stort härligt luftigt sovrum liksom. Wow. That's no more. Okej, nu har vi städat för fullt där hemma. Och nu är jag på väg och ska hämta Ivy på förskolan. Och det man alltid måste ha med sig när man hämtar Ivy, det är någon typ av frukt. Antingen en clementin, men oftast en banan. Och hon blir väldigt, väldigt besviken om man glömmer den. Så det får man inte göra. Men alltså det här vädret idag, mörkt, kallt, snör. Nej, fy fan. Jag är så redo för Thailand om
vad är det? Vi åker om ungefär 2,5 vecka. Alltså jag är så redo. Jag är så taggad på det. Det ska bli så skönt. Och vi åker med min pappa och med min syster och hennes 2 barn. Så det ska bli så mysigt verkligen. Fantastiskt. Men nu går vi och hämtar upp Lilltusslan och sen går vi hem och gör oss redo för en visning. Okej, nu har mina barn flyttat in till John och Johan. Jag har beställt McDonalds. John har gått på ett event så han hade faktiskt inte tid mer. Men han har hjälpt oss att bära och allting. Men kolla nu vad fint allt ser ut utan liksom barnsängarna. Kolla här och kolla in här. Alltså förlåt mig. Men det är så fint när man liksom inte behöver ha saker överallt. Alltså, vet du vad jag blev kär i den här lägenheten? Det var när jag stod så här i mitt sovrum och såg liksom in så här. Det är så höga liksom dörröppningar och det ser bara så här så vackert ut. Och jag älskar ju mitt badrum. Alltså älskar mitt badrum. Gud, jag kommer liksom vilja göra ett exakt likadant badrum igen typ. För att jag har aldrig tröttnat på det här. Jag älskar det. Älskar. Och nu då så barnrummet ser ut så här. Det blev helt okej. Och sen håller Bea och jag nu på att tända en brasa. Jag tror att vi ska göra sådär den här gången. Så kan vi göra, Bea. Det blir toppen. Du kan nog det där med. Alltså det här är så fint här nu att jag... Alltså, Du vill flytta in nu, Bea? Tänk om jag hade bott här själv. Fan. Alltså dröm. Alltså förstår du? Tänk att jag köpte den här för att jag skulle vara singel här själv. Tänk så här, alltså, Du vet, jag skulle bjuda hem killar. Förstår du? Jag skulle bjuda hem killar och bara, tänk så här, ta ja. in killar här och bara, det här jag bor. Det var så det skulle vara. Spela hög musik. Det var så det skulle vara, Bea. Ha lite förfest. Det var så det skulle vara, Bea. Det blev inte riktigt så. Men alltså så trevligt ser det ut att vara här nu. Och sen ska vi bara tända en brasa där. Och köket ser också så tomt ut. Ja, men fråga John och Johan. Men sluta, har vi inte det. Och här nu är köket. Det ser också väldigt cleant ut. Den här buketten, ja, den är otrolig. Ja. Men hallå då, roommates. Ja, jag ska öppna. Men har du ätit upp din hamburgare? Har du ätit sin hamburgare, Johan? Ja, hon har ätit. Hon har varit jätteduktig. Har de? Ja. Bra! Här Här är vi. Här är vi. Så nu är vi tillbaka. Eller jag. Barnen sover. Vi var ju hos John och Johan ett tag och hängde. Barnen åt McDonalds. Jag åt McDonalds. Och nu sitter jag här och ska äta min glassbåt. John kommer snart hem och Bea har gått hem. Ja, allt är precis som vanligt. Visningen gick jättebra. Jag får dock mer och mer ont i magen och känner att nej, men jag vill inte sälja innan vi har köpt. Jag känner ju egentligen det mer att typ... Alltså sist gjorde jag ju exakt så här. Jag hade en visning, fick ett bud. Jag fick det budet som vi hade sagt att vi var okej med. Och sen när jag fick det så fick jag så här kalla kårar. Precis som jag känner nu att så här... Nej, jag vågar typ inte sälja innan jag har köpt. Alltså det är jätteläskigt. Jag får se lite. Vi måste fundera på det i alla fall. Men nu ska jag äta min glass och ta det lite lugnt. Så att jag tänkte faktiskt säga hej då. Och glöm som sagt inte koden nu hos Edblad om ni är sugna på någonting. Klara20. Koden gäller som sagt bara till 1 februari. Så passa på nu och vi ses några dagar igen. Hej då!